Hej, välkomna till Varberg Sparbank. Idag ska vi prata om juridiken kring bostadsköp. Häng med in så berättar jag mer. Drömmer du om att köpa nytt boende? Det man i första hand kanske tänker på då är renovering av badrum eller vilka tapeter man ska ha eller vilket kylskåp som kanske bäst passar in i köket. Det här med juridiken, det kan ofta kännas svårt och otillgängligt, varför det ofta hamnar längst ner på att göra-listan. Juridiken krävs ju oftast bara när det näst värsta händer, att ni separerar, eller när det värsta händer, att någon dör. Det är därför bra att vara förberedd och ha en plan tillsammans medan ni fortfarande lever ihop. Och ju tidigare man skaffar sig en plan, desto mindre är ju risken att någonting går snett då vid eventuell separation eller dödsfall. Och beroende på om man är sambor eller om man är gifta så blir utfallet olika vid en separation eller dödsfall. Om ni är sambo och förvärvar en bostad för gemensamt permanent boende så är huvudregeln att den fördelas, värdet av bostaden fördelas hälften-hälften om ni inte har valt att avtala bort sambolagen. Och det här gäller också bohag, alltså husgeråd, möbler, elektronik som ni under er sambotid har köpt gemensamt. I ett samboavtal kan man dock inte reglera övriga tillgångar såsom bil eller om man har någon båt eller pengar på banken. Utan dessa tillgångar behålls av ägaren till just den specifika egendomen. Det man kan göra är istället att reglera det på så sätt att man genom gåva eller köp överlåter den egendomen antingen helt eller delvis till sin sambo. Om ni har haft olika stora kontantinsatser vid köp av er gemensamma bostad så kan man upprätta ett skuldebrev och samtidigt avtala bort sambolagen för att säkerställa att den som har gått in med mest pengar kommer få tillbaka dem vid en eventuell separation. Vid ett eventuellt dödsfall så gäller som utgångspunkt den legala arvsordningen. Man ärver aldrig en sambo utan det är barnen, både gemensamma och särkullbarn, som ärver den avlidne föräldern. Om man vill ändra på det så behöver man upprätta ett testamente och man kan även i testamentet påverka hur stor barnens lott ska bli. Är ni istället gifta så fungerar det så att var och en äger sina tillgångar och ansvarar för sina skulder. Och vid en eventuell skilsmässa så kommer värdet av nettotillgångarna att fördelas lika om man inte har så kallad enskild egendom. Om ni är gifta och endast har gemensamma barn så kommer den andra maken ärva före de gemensamma barnen om det inte finns ett testamente. Om ni också har särkullbarn, alltså barn som inte är gemensamma, så har särkullbarnet alltid rätt att få ut sin arvslott. Man kan också genom ett testamente minska särkullbarnets rätt till arv. Men man kan aldrig testamentera bort den så kallade laglotten. Oavsett om du är sambo eller gift så är det viktigt att se över om och i så fall vilka livförsäkringar som du kan tänkas ha. Och se till att rätt person står som förmånstagare på den försäkringen. Vi hjälper dig gärna att reda ut vilka handlingar som skulle kunna vara aktuella för dig. Så hör gärna av er till oss.